Hej! Jag tänkte visa hur man kan använda Leap Motion för att styra belysning. Leap Motion, det är en sensor som känner av bägge händernas alla fingrar, hur man rör dem i luften. Och det kan man använda för att styra olika saker på en dator. Man kan även använda det för att koppla ihop med annan utrustning. Och nu tänkte jag prova att styra en moving head-lampa. Och det är alltså en lampa som kan rotera och tilta upp och ner så man kan belysa på olika ställen. För att göra det så behöver jag en Leap Motion. Jag behöver en app till Leap Motion som heter OSC Motion som översätter Leap Motions språk till OSC eller Open Sound Control, som är ett kommunikationsspråk som används mellan datorer och annan multimediautrustning över nätverk. Sen behöver jag ett program på min andra dator som heter LightJams. Och det översätter då det här OSC som kommer in över nätverket till DMX som lampan förstår. Så ja, men jag kan väl passa på att visa på en gång. Här på högra sidan ser ni då appen OSC Motion. Den känner av att jag har mina fingrar i X-led, Y-led och Z-led. X, Y och Z. I det här fallet använder jag egentligen bara ett finger då, och det är pekfingret så. Då skickas det över nätverket till min andra dator här, och där är det då kopplat. Så att X-rörelsen motsvarar flytta i sidled, Y-rörelsen upp och ned, och Z. Där kan jag då dimma lampan. Och då kan jag då med relativt stor precision peka på det jag vill belysa.